bomärkar. Ett bomärke? Ja. En sån där som man sätter på någon. För att man ska veta att de är, man äger dem. Ett bomärke är ju ett sorts ägande. Ja. Alltså, gillade du mest textilslöjd eller trästöd? Och jag var urdålig jag var urdålig i träslöjden. Jag trodde så här, att om jag valde träslöjd så skulle jag få högsta betyget för att jag var tjej. Men jag var så himla dålig på det, så då bytte jag till textilslöjd. Och så visade det sig att jag är ganska bra på textilslöjd. Så jag skulle nog säga att jag gillade textilslöjd bäst. Okej. Jobbar du med något annat än webbstjärnan? Jag är också projektledare för Creative Commons, så att jag är ansvarig för det arbetet i Sverige. Du får fler frågor. Kanske räcker. Mm. Vilka är ni? Tack. Jag är Emily och det är Ronja. Ja. Vi kommer från växthuset. Ja, men ni gör ju så coola grejer. Shit vad ni gör coola grejer på webben. Det är bara så bara, jag skulle också vilja gå och se er. Alltså, jag är lite avis på er. För att så där fick inte jag göra på min slöjd. Det var bara för vi är världens bästa träslöjdslärare. Ja, ni måste ha det. Och textil. Ja, och textil. Ja, vilken lyx. Det hade nog inte jag. Men jag klarar mig. Ja, jättehärliga saker gör ni. Fantastiska. Tack min kul.